65 var det ju länge. Vid 65 gick man i pension. Och så förra året så började statsminister Fredrik Reinfeldt prata om att 75 var en bra ålder att sikta mot. Och helt klart är i alla fall att väldigt många politiker tycker att vi måste jobba längre. Frågan är bara hur länge. Sven Wollter, skådespelare. Du är 70... Ska man inte prata om en mans ålder kanske? Men rejält över pensionsåldern. Jag blev närmast rasande när jag hör Fredrik Reinfeldt snacka om 75 år och sådana saker. Jag har skrivit om det och jag har talat om det. Det är ju nämligen så att... Men du jobbar ju. Vad sa du? Du jobbar ju. Ja, jag tycker att folk ska få jobba så länge de vill. Men det är inte samma sak som att höja pensionsåldern till 75. Pensionsåldern borde vi diskutera för att vi inte borde sänka den så att de här unga människorna som sitter i publiken får lättare till jobb. Men det är inte det som är grejen, utan det är de motiv som vi har. I min uppfattning så är det så att hela pensionsfrågan som startade 1913, visste du det, för jämnt 100 år sedan, så genomfördes den första pensionsreformen av en liberal regering under Karl Staaff under intensivt motstånd från den dåvarande högern, som sedan hela tiden har varit mot varje reform i den som har hjälpt vanliga fattiga människor. Grejen är den att den vanliga människan som jobbar på Volvo eller vad fan du vill är trött när det är 65 år. Folk sådana som jag som har haft ett roligt och omväxlande yrke och inte har supit ihjäl oss, vi kan kanske jobba lite längre så länge hjärnan håller med. Va? Men det handlar om solidaritet. Men du skulle generellt vilja sänka snarare. Om det fanns en generell ålder så vill du ha den lägre än 65, inte högre. Jag tycker att det är en intressantare diskussion än den här om att höja. Det handlar om solidaritet med de människorna som inte har det lika bra som du och jag. Mm. Elisabeth Svantesson, vad skulle hända om vi sänkte den allmänna pensionsåldern? Ja, men jag tänker att vi vet ju att våra barnbarn och deras barn, vi vill nog, både Sven och jag tror jag, att de ska ha samma välfärd som vi har haft. Om inte pensionerna ska gröpas ur, om de också ska ha en god välfärd, så kommer det att krävas att vi, när vi nu lever allt längre och blir allt friskare, att många av oss också kommer att jobba lite längre. Det är viktigt att säga att statsministern sa aldrig att vi skulle höja pensionsåldern till 75 år. Han förde en diskussion om framtiden. Därför att det är fantastiskt att vi lever så länge. Men det ställer också krav, därför att om en allt mindre andel av befolkningen arbetar i förhållande till de som inte jobbar, när vi har en välfärdsmodell som vi på så sätt finansierar vår välfärd med bra skola och bra pensioner, det kommer inte att kunna vara möjligt om inte i framtiden. Men du tänker, vi har inget val. Vi måste jobba mer. Svara på detta? Du ska få svara på detta. Vi kommer att behöva jobba mer, men alla kommer inte. Alla jobbar idag inte lika länge och alla kommer inte framtiden göra det. Vi har påven. Fantastiskt exempel på en äldre herre som har jobbat länge. Vi har Sven Wollter som gör det. Och det finns säkert många fler som önskar att de skulle få göra det, men inte får. Därför att vi har en ganska stor diskriminering på arbetsmarknaden. Vi har fördomar mot äldre. Och vi måste möjliggöra det. Jo, det här är den vanliga argumentationen som man blir så trött på att höra. Det är alltså så här att pengarna finns. De har alltid funnits. Vår produktionsökning är högre än den kostnad som det blir av de allt flera gamla människorna. År 2050 så har vår produktionsökning höjts med 100% eller med det dubbla. Men du har till och med sagt att det där är en lögn. Pengarna är inte slut. Pengar, det finns mer pengar. Ja, visst, det handlar om fördelning. Var finns de där pengarna, tänker du då? Förlåt? Var finns pengarna då? Ja, pengarna finns ju i vårt näringsliv. Det är bara det att det går 35 miljarder till Swedbankens aktieägare och en massa andra liknande exempel som man skulle kunna dra. Frågar vi en gammal chefsekonom från bankerna, Nils Lundgren, skulle man kunna använda de där pengarna kanske? Svaret är ju nej där. Vi talar om en realekonomi. Och vad menar du med det? Det måste du förklara. Det är produktionen som finns att dela på, inte det här. Det blir vinster i ett näringsliv och de används för investeringar och allt möjligt. Så det är en helt annan historia. Men jag vill säga att man behöver inte vara ekonom här för att se att om vi
ska utbilda oss, vilket vi kanske måste till man är 25 och mer, och gå i pension vid 60 och leva till 90, då jobbar man en tredjedel av livet. Och då är frågan vem försörjer oss de andra två tredjedelarna. Det är grunden i det här. Och då kan man säga att vi kan sluta jobba tidigt om vi är beredda att leva på väldigt låga pensioner. Men det är inte så att det ligger en massa pengar. Hur låga då? Vad pratar du om då? Ja, det beror på vad vi väljer där. Jag menar därför att det vore ganska bra om vi började diskutera istället valfriheten. Men det är inte valfriheten att säga jag tänkte sluta vid 58 och vill ha en pension som ligger på 90% av det som jag tjänade när jag jobbade. Det är omöjligt. Men däremot om man säger att jag tänkte vinterbona sommarstugan och sen ska jag spela schack och låna böcker på folkbiblioteket. Då kan man gå i pension vid 58? Och då kan du, ja, och det är väl din sak. Men då, det är klart att det blir en väldigt låg pension. Okej. Ann-Kristin, du är ju undersköterska. Jag skulle ju inte jobba till 65. Och jag kan ju säga då att det går ju an för dig att sitta och prata om och så här att inte det lönar sig för oss och så vidare. Och du påstår då där borta att vi måste jobba så pass länge. Jag kan inte förstå det här, för ungdomen måste ju komma in. Alla de som sitter här ska ju ut i livet. Det är ju de som ska ta hand om oss senare. Någon gång måste de ju komma med. Det där, är en vanföreställning att det finns ett begränsat antal jobb och då ska äldre kliva åt sidan så att unga får de jobben. Det men Ann-Kristin, vad är anledningen att du inte vill jobba? Du sa någon gång att du tänker inte jobba en dag längre. Jobbar man inom sjukvården som jag gör och har det så stressigt jämt och ständigt och nedskärningar hit och dit och så vidare. Jag skulle vara glad om jag fick gå vid 60, ska jag säga. Det finns folk som vill jobba längre, det är upp till dem. Jag har jättestor förståelse för att det är speciellt många kvinnor som slutar långt innan 60 därför att deras arbetsmiljö är så väldigt tuff. Och det är också en del som är jätteviktig i den här diskussionen. Hur förbättrar vi arbetsmiljön på våra jobb? Jag vet att Arbetsmiljöverket nu tittar alldeles speciellt på kvinnors arbetsmiljö därför att det är en jätteutmaning. Kvinnor jobbar deltid, kvinnor sliter hårt, ofta i offentlig sektor och får sluta tid och har en väldigt låg pension. Det är en orättvisa som vi måste jobba jättemycket med. Men jag vet att du sa till oss, Ann-Kristin, att du vill gå den dag du blev tilldelad från början. Ja. Som att det var ett kontrakt för dig liksom. Precis, exakt. Jag vill ha ett liv efter jobbet. Jag vill leva. Känner du dig blåst på det där när man pratar om? Ja, jag känner mig blåst på konfekten. Vad tänker du om det? Ni pratar om en vanföreställning. Det är alldeles åt helvete. Det är inte alls någon vanföreställning. Det är så att, att den unga generationen står på tur att få jobb. Men det är inte det som är det viktiga. Det viktiga är att ni inte förstår att produktionsökningen i det här landet, pengarna, våra gemensamma stålar, väl täcker den kostnadsökning som ett fler antal pensionärer gör, täcker och blir över. Går det inte att begripa? Det är fråga om hur man fördelar dessa pengar. Men om allt färre och färre arbetar. En solidaritetsfråga. Dessutom är det så i min krets att mina barn säger till mig, ja farsan, när du blir gammal ska vi ta hand om dig. Det är så vi fungerar i mina kretsar, va? De säger inte, du ska fan man jobba längre för att annars skjuter du över dina kostnader på oss. Men i vårt samhälle så har det alltid varit så. Om man tänker sig generellt att vi blir äldre och äldre och friskare, är det så orimligt att tänka sig att man jobbade lite mer av den tiden? Det är det att allt färre människor i det här landet tjänar tillsammans mer genom effektiviseringar, så som arbetslivet ser ut, än vad de gjorde för 50 år sedan. Men nu måste Elisabeth få svara här också. Det är viktigt att komma ihåg, tror jag, att vi är ju ett av de länder i världen som har mest sammanpressade inkomster. Vi har en ganska jämn fördelning i Sverige. Sen tjänar inte alla lika mycket, och det vet vi alla, men vi har en väldigt sammanpressad ekonomi. Men det är en ekvation, trots allt, att om färre och färre arbetar i förhållande till de som inte jobbar, så kommer inte resurserna att räcka till men på samma nivå. Men solidaritet jobbar vi 7% arbetslöshet. Jo, men det är också så här,
att mellan 2010 och 2025 så lämnar 1,6 miljoner personer arbetsmarknaden på grund av ålder. De närmaste åren är det fler som lämnar än fler som träder in. Och etableringsåldern för yngre blir högre och högre. 28-29 år ligger den på. Det är en jätteutmaning. Och det här måste vi våga prata om. Och alla kommer inte att kunna jobba jättelänge. Och vi måste möjliggöra för fler att jobba lite längre. Men alla kommer inte att göra det. LO är här. Och Sven Wollter är här. Och LO är här, Stefan Baudin. Orkar dina medlemmar hjälpa till med det här? Mm, Tobias Baudin. Tobias. Ja, men vi menar på att debatten blir helt felaktig när man går ut och pratar om höja pensionsåldern. För verkligheten är så här att våra medlemmar inom LO, undersköterskor eller de som jobbar på Volvo, de tvingas att sluta i snitt när de är 61 år. Och det gör de för att det är väldigt tuffa jobb, ansträngda arbeten, många gånger dålig arbetsmiljö och väldigt, väldigt slimmande arbetsorganisationer. Så vi borde diskutera det här, hur ska man kunna jobba längre till 61, kanske till 65 eller 67. Och det är det som debatten. Men är du emot då att höja? Jag är för att man ska kunna jobba längre, och då måste vi gå in och titta på att förbättra arbetsmiljön, förbättra de slimmade organisationerna. Men jag är det funkar inte som, idag, som det är idag, så funkar inte det? Nej, det händer egentligen ingenting med pensionsåldern. Alltså det måste vi få upp så man kan jobba längre, för det är det som avgör vilken. Alldeles strax, jag vill bara höra, tror du det, Kristina, att det går att göra saker på ditt jobb så att du skulle orka? Jag har inte sett det hittills. Jag önskar ju att det kunde hända faktiskt, att det blir bättre på min arbetsplats. Absolut. Jag vill bara påminna om det här att min pappa som var byggnadsarbetare och gick i pension vid 67. Det fungerade vårt pensionssystem då som infördes i början på 60-talet. Därför att man gick i pension vid 67 och medellivslängden var 74 år. Så att det var frågan om att försörja pensionärer som levde i 7 år på pensionen. Och nu är vi uppe i att man börjar gå i pension vid 60 och lever till 90 snart. Då är det 30 år. Och det är det som gör att pensionssystemen i hela Europa går åt fanders. Vi har ett system som inte går åt fanders, men det innebär att pensionerna blir väldigt mycket lägre än man hade trott. Och du lever till 90, min vän, och har du haft det bra i livet. En kompis till mig vars farsa gick i pension, gick i trädgården en dag och föll död ner i väntan på att hans hustru skulle få pension så de skulle få några trevliga år tillsammans. Exemplen kan tusenfaldigas av människor som är färdiga vid 65 och kunde väl ändå få ett par år tillsammans. Jag kan tycka att vissa yrkesgrupper som du pratar om, som till exempel kvinnor i tunga yrken och även män, vi har ju inte samma yrkesgrupper idag egentligen. Vissa yrkesgrupper kan jobba, som till exempel din och min yrkesgrupp, kan jobba mycket, mycket, mycket längre och kan bidra en längre period. Men sen finns det faktiskt fortfarande kvar grovarbetare, men de är inte lika stor grupp längre. De kanske måste gå tidigare i pension, vilket jag kan tycka att de förtjänar, för att de har ett tuffare arbete som kräver mer. Jag delar de som kan jobba. Tobias bild av att viktigast är inte en viss pensionsålder. Nej, vi har ju egentligen inte formell ålder idag, den är väldigt flexibel. Det viktigaste är att diskussionen om att vi möjliggör för personer att jobba längre. Jag tror till exempel att vi får mycket lättare att byta karriär mitt i livet. Det måste vara lättare att få skola om sig lite senare. Mm. Vi har Simon här som är ung entreprenör. Ja, precis. Vad vill du ha för pension? Är du beredd att jobba för att sen och de andra ska få det gott? Jag tror det är så här att det kommer att ändra sig nu. Våra generation som kommer upp, vi kommer att byta jobb lite oftare. Vi kommer liksom att ha en annan typ, man förslits inte på samma sätt. Men jag vill ta det längre. Jag håller med dig lite när du säger att man vill ha den här pensionen. Men varför inte göra rätt steg längre? Alltså, jag kanske vill ha en del av min pension nu. Jag kanske vill disponera mina pengar nu. Hur är det inte på bostadsmarknaden? Jag vill ha insats till en bostadsrätt eller något sånt där. Men vad ska du leva på sen då? Ja, nej, du får, det handlar om en rättvisefråga. Att du ska få disponera pengarna när du vill. Sen är det upp till dig att spara. Det är att du fritt får disponera ditt kapital. Och det handlar om att vi ska inte ha någon. Okej, liksom, Tobias Baudin, större eget ansvar. Ja, jag skulle vilja säga att vi står ju upp för pensionssystemet och som Elisabeth säger att det har en rörlig pensionsålder mellan 61 och 67. Men det som inte man har gjort med pensionsåldern är att man inte har låtit med trygghetssystemen följa med. De upphör vid 65. Trygghetssystemen, du menar? Ja, om man blir sjuk till exempel, sjukersättning, då tvingas man bli pensionär. Om man blir arbetslös får man inte arbetslöshetsersättning. Men vad tänker du om Simons idé här att man själv får ansvar för sitt pensionskapital redan vid, hur gammal är du nu? Ja, 21. Vid 21? Nej, vi tycker det är bra att man köper en bostadsrätt.
pensionssystemet fungerar ju så att man bidrar nu hela tiden som man arbetar, och det tycker vi i grunden är ett bra system. Det ska man inte få nagga på. Det tycker vi är bra, att mellan 61 och 67 kan man bygga ut den, eller plocka ut den, men det finns saker att göra. Och det är viktigt att komma ihåg, och varför man kan fundera på varför regeringen börjar prata om höjd pensionsålder, det är att ungdomarna idag inte kommer in i systemet tack vare den höga ungdomsarbetslösheten. När de kommer in så får de tillfälliga korta jobb. De måste komma in och få jobb, för det riskerar att dagens ungdomar kommer att bli morgondagens fattigpensionärer. Det verkar väl vara en viktig grej att få in dem. Men jag förstår tanken att man tänker att de äldre liksom tränger ut de yngre. Men det är faktiskt så att jobben blir fler hela tiden. Det är 200 000 fler sysselsatta idag mot förra 2006. Jobben växer till och det finns inte ett visst antal jobb i ekonomin. Och eftersom det är så många som nu lämnar framöver så, och färre faktiskt som kommer in, så kommer varenda ungdom att behövas. Och då är det viktigt att de hittar och utbildar sig till de yrkena som faktiskt som de äldre nu lämnar efter sig. Bara i offentlig sektor så är ju över 300 000, tror jag det är 350, som kommer lämna fram till år 2020. Och då är det jätteviktigt att vi får våra ungdomar att utbilda sig. Och då är det vi borde fokusera på. Hur kan vi få ner den höga ungdomsarbetslösheten? Se att de får riktiga jobb, får jobba heltid. För det kommer de att drabbas av när de blir pensionärer. Man måste göra både och. Vi kommer att behöva jobba längre. Den diskussionen måste vi våga ta. Det är inte hederligt. Men vi kommer också, naturligtvis, behöva se till att fler ungdomar får sitt första jobb. Vi måste göra två saker samtidigt. Och idag jobbar LO-medlemmarna till de blir 61 år. Jag vill bara, Hans, visst är det så att du vill jobba... Du är också inom vården, va? Jag är vaktmästare på Sahlgrenska, skjutsar patienter. Men du vill inte gå i pension vid 65? Nej, ekonomiskt sett så skulle ju det sänka in de pengar jag får i handen från 17 000 idag till 7 000. Men sen är ju den sociala biten också att jobba, göra nytta, träffa folk, köta med arbetskamrater, vara en del av samhällslivet. Ja, för det låter lite grann som att det värsta är att jobba, men du gillar verkligen att gå till jobbet. Ja, alltså, en sväng klarar mig bra, va? Men jag skulle också vilja säga det att jag har en somalisk tjej som praktikant nu. Och hon vill inget heller än att få jobb. Vi har en massa unga killar där som har timanställning. Och de vill också ha fast anställning. Det får de inte. Sen har vi en massa äldre Känner gubbar. Känner du då att du borde flytta på dig? Så de... Nej, tycker jag inte. Men vi har en massa äldre gubbar där som bara längtar efter pensionen. Och då säger jag då att se till att varenda invandrare, varenda ungdom, varenda arbetslös får jobb först. De som vill ha jobb. Sen, om det skulle behövas ännu mer, då kan vi börja tänka på att tvinga dem över 65 år att jobba. Jag läste ändå här att du funderar på att lägga av nu, trots allt. Hur ska du bli som pensionär? Vad ska du ägna dig? I min bransch är det så att det länge var så att vi äldre stod i vägen för de yngre. Och då gick jag i pension i förtid för att öppna den, för jag tänkte jag klara... Men sen rullade erbjudanden in i alla fall. Men det har lite grann att göra med mitt yrkeskaraktär. Men ändå så är jag en av de äldsta som finns kvar. Va? För men jag tänker så här, ska du odla pelargoner och klappa katten och gulla med barnbarnen? Eller vad ska du göra? Nej, det kan vi ta någon annan gång. Jag tror du kommer ofta återkomma till debatt. För du har mycket att säga, så jag tycker du kan ha en stol här. Vad jag tycker saknas i debatten, det är kvinnosynen. Det är ju så här att våra pensionssystem är negativa för kvinnor sedan de ändrades. Nu är det ju så mot vad det inte var när jag gick i pension att det var de 15 bästa. Har du kort tid på det? Ja. Utan nu är det livsinkomsterna och där ligger tjejerna för jäkligt dåligt. Det är den sordomen blev slutet på debatten. Idag, välkomna tillbaka klockan 22 nästa vecka. Tack så mycket. Tack. Jag såg att du ville in, men det var svårt.